En av dem som jobbar med att ta hand om elnätet är Marcus. Han är linjemontör och specialiserad på att jobba på höga höjder utan att stänga av strömmen. Idag ska han byta ut flyghinderklot på en högspänningsledning utanför Trollhättan. De här bollarna sitter på kraftledningen för att markera kraftledningen. Så att man ska se de här vajrarna så man inte ska flyga in i dem med andra helikoptrar och flygplan och andra lågt flygande farkoster. Det är min sele, en hel sele som jag använder för att kunna koppla fast mig i den här riggen då. Den är sydd av ett ledande material, en rostfri tråd. Och den är just att för att det här elektriska, att det ska gå runt mig istället för genom mig. Så både vantarna här och handskarna och sockarna, allting sitter ihop med såna här remmar. Så att jag har samma potential överallt. Det finns flera allvarliga riskmoment. En riskbedömning har gjorts i ett tidigare skede och nu gör teamet på plats ännu en noggrann riskbedömning där dagens väderförhållanden vägs in. 120 amps today and we have the permit to work. Stefan will do the watch. Yeah. Okay. Yeah. Great. Det är inte helt riskfritt det vi gör, men vi arbetar väldigt mycket med säkerheten innan, planering, riskhanteringen innan. Vi hänger ju under en helikopter och det finns ju risker med det. Och så är det 400 000 volt på ledningen. Det är första gången i Sverige någonsin som vi civilt hänger under en helikopter. Och sen att det är spänning på ledningen också, det är ju väldigt unikt. Det har vi aldrig gjort förut. Det är jättekul att flyga. Det är bekvämt framförallt. Jämfört med vi gör det traditionellt med att klättra och klänga upp på ledningen så kan vi ta oss ifrån marken till arbetsstället utan någon större kraftansträngning egentligen. Marcus och hans kollega är redo att montera det första klotet. Och det gäller att helikoptern står så still som möjligt. Men efter bara en liten stund tar vinden i allt mer. It's a really much up and down. We'll try again or tomorrow. I think tomorrow will be better. It's really bumpy right now. Den kraftiga vinden gör att det är alldeles för farligt att fortsätta jobba. Och Marcus tvingas avbryta uppdraget. Utanför Trollhättan gör sig Marcus och hans kollegor redo för att göra ett andra försök att flyga upp i högspänningsledningen. De ska byta 5 flyghinderklot som sitter längs ledningarna och det här är ett uppdrag med flera risker. Gårdagens insats avbröts på grund av dåligt väder. What do you guys think about the weather today? Good. Good. Better than yesterday. Yeah. Men idag har vinden lagt sig. Let's go then. Okay. Helikoptern flyger Marcus mot det första klotet där han ska sätta fast de sista skruvarna innan han börjar montera ner det gamla klotet. Strömmen i ledningarna är 400 000 volt och minsta misstag kan innebära omedelbar död. Det gäller att arbeta metodiskt och aldrig tumma på säkerheten. Det första klotet är monterat och Marcus börjar ta ner ett av de gamla. Vi hade lite problem med de gamla bollarna, att de satt fast hårdare än vi hade räknat med. De har ärgat fast över tiden.
Den första nedmonteringen är färdig och det är dags att åka ner till marken för att lämna det gamla och hämta ytterligare ett klot som ska monteras upp. Att vi inte stänger av strömmen på ledningen, det innebär ju att samhället märker inte ens att vi har utfört ett arbete. Strömmen stängs inte av, det blinkar lyser, folk kan fortsätta laga mat, industrierna fortsätter precis som vanligt. Så det märks ju inte ens att vi jobbar och faktiskt har underhållet och reparerat ledningen. Så det här är den gamla. Som ni ser så de är inte så röda längre som de en gång tiden var. Så det är därför byter jag ut dem här. De gamla kloten har suttit uppe i nästan 30 år och solljus och salt i vindarna har gjort att de tappat färgen. Om de inte byts ut i tid finns det risk att flygplan och helikoptrar inte ser ledningarna innan det är för sent. Vi hade mycket bättre väderförutsättningar idag. Det var jättestabilt. Igår åkte vi upp och ner ungefär 2 meter upp och ner och idag står vi helt stilla. Så att det är mycket bättre förutsättningar idag. Vi monterar sista klotet nu och vi har hållit på i lite drygt 2 timmar. Så att det har gått väldigt bra. Fast vi har haft lite problem med materialet på det gamla här. Några bultar som har suttit fast hårdare än vad vi har räknat med. Men det har flyttat på väldigt bra i alla fall. Det känns jättebra att vi är klara nu. Vi har monterat 5 stycken klot här på 60 minuter. Ett jobb som traditionellt sett skulle ta närmare en vecka att göra. Och vi har gjort det samtidigt som spänningen är driftsatt. Så det har inte påverkat någon kund på något sätt det här arbetet vi har gjort här. Så det har gått väldigt bra. Vi är klara här då.